Ska jag visa kortare eller? Ja, tack. Mina konduktörer då? Ja, jag är allting. Ja. Ja, tack. Se om du tar ett steg till så. Tack. Ladda, ja. Eller? Påfyllning. Påfyllning, ja. 100 kronor. Då ska vi se. Ja, då har jag laddat med 100 kronor där. Vad så ska du till? Vara. Till vara. Sen va? Har du haft flexibel eller fast, vet du det? Att det har börjat gälla från, det ska börja gälla från idag va? Ja.
Ja, då är det fast. Jag åker ju varje dag så. Ja. 810 kronor. Då ska vi se. Så. Se. 810 står det på kvittot också, ja. En 10, vi ska se, jag fick 4. Där, ja. Jag har nog inget. Det är 7, 8, 9. Jag vill inte. Ett ögonblick. Jag får se på datumet på kvittot. Jag tog från idag. Gäller från och med den 10, ja det är idag det. Gäller till och med den 8 april. Ja, det ska funka. 810 och 20. Och 100. Så. Så. Tackar.
tryck den. Va? Jag måste trycka först. Vänta, du får vänta lite. Bara kort. Varsågod. Det här var för lite pengar. Hur mycket ska du sätta in? Ja. Jag sätter in 100 kronor. Ja.
Thank you.
Ja, vi står vid en röd signal. Vi kommer att åka in till Vara station. Thank you.
Mm.